Tjena allihopa och välkomna tillbaka till Målback. I dagens video hade jag tänkt att visa er hur man går in i guard mode med en speedo custom. Och det första ni ska göra, eller det ni behöver i alla fall, är en nightclub. Och ja, det är inte det enda ni behöver. Alltså man får den här van speedo custom till nightclubben när du köper den. Alltså man får den på köpet. Men så måste ni ju uppgradera den så här, så, som jag har den. Men gå in i nightclub då och gå in i garage nummer 1. Basement level 1. Sen ni är inne så springer ni till er van. Och så kan ni uppgradera den så här om ni inte gjort det redan. Sen går ni in när ni går in i värnen. Sen trycker ni på höger pil för att customisa värnen. Sen trycker ni på cirkel. Sen går alltså ni ska exita garaget. När ni exiter garaget så ska ni precis när ni har tryckt exit garage, så ska ni spamma, alltså trycka skitsnabbt på PS-knappen, alltså PS Home-knappen liksom. Så nu borde den här bilen vara igång, då. Se. Yes, där. Så det är hur, så ni kan bara springa en vad som helst, bara spränga den, alltså med en bomb eller någonting, för att se om vännen är gravad. Sen när ni väl ser det, så att den är gravad, ja, då är det bara att åka runt och ha kul. Liksom, ni kan liksom få 5 stjärnor efter er och ni kommer inte dö. Liksom. Ni kan liksom stå på ett brev i bil och spränga den, så dör ni inte. Men i alla fall, hoppas ni gillar videon och hoppas ni har alltså, att det här mycket hjälp till er. Det hjälper mycket. Och ja, glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Möjligtvis lämna en kommentar och så. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra allihopa. Hej då.